Jag ska skriva utan 10 potens. Talet 10 upphöjt till minus 4. Talet 10 upphöjt till minus 4 kan jag skriva som 1 genom. 10 upphöjt till 4. 10 upphöjt till 4 kan jag skriva som 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Sen har jag en etta där. 10 gånger 10 det är 100. 100 gånger 10 är 1000. 10 gånger 1000 är 10 000. Så här har jag då 1 genom 10 000. Sådär. Och ska skriva det här i decimalform så blir det alltså 0,10-siffran, 100-siffran, 1000-siffran och så är det här 10 000. Så ska det stå en etta här på 10 000-siffran. Sådär.